Nu, mina vänner, kommer någonting utöver det vanliga. Jag försöker ju få in unga talanger i det här programmet för att det är väldigt trevligt. Och med oss idag har vi en sann sådan. Välkommen Alice Power. Ja, Alice, du har ju ett... jag har ju spelat tillsammans med Robert i ett antal år. Ja. Men hur kommer det sig att du börjar med musik? Hela familjen och släkten är musiker. Så då blev jag också det. Och det är jätteroligt att spela. Ja. Du är nyss hemkommen från en utlandsresa. Vad var du då? Jordanien. Vad gjorde du där då? Spelade en välgörenhetskonsert. Jaha. Mm. Och det var många artister med naturligtvis från hela världen. Ja, det var mest jag och mamma. Ja, så var det så? Ja, okej. Okay. Gick det bra då? Ja. Ja. Du har ju många strängar på din lyra för att du är ju också konstnär. Mm. Vad gör du då? Målar blommor. Jaha, är det enbart blommor? Det kan vara annat också, men det är oftast blommor. Ja. Och nu ska du få framträda tillsammans med en annan gigant inom det här området, nämligen Robert Wells. Var jättetrevligt att få prata med dig. Tack. Nu är scenen din, Alice. Varsågod. Jag har ju tjänat 10 000 kronor.